Ta hand om dig själv på ett naturligt och hälsosamt sätt med Maria Entrichs gröna linje. En serie biologiska hudvårdsprodukter, kosmetik och kosttillskott. Det finns inga fula människor, bara ovårdade. Och det man smörjer in huden med ska man kunna äta. Det sa Maria Entrichs redan 1943. 68 års erfarenhet och kosmetikens finaste utmärkelse borgar för hög kvalitet och nöjda kunder. Välkommen att själv prova Maria Entrichs gröna linje.